Ekipagen, de är väl samlade bakom bilens vingar. Och nu har vi de här med 100 meter kvar till start. Och startbilen, den släpper iväg fältet. Längre ut i banan har vi 5 Salfer som startar snabbt. Invändigt finns 1 Steve Fauthy. Där i andra spår 3 Alfie Jubb, som i sin tur följs av 2 John Kahoot. 5 Salfer har 4 Altimo på utsidan. Där bakom har vi 1 Steve Fauthy, 3 Alfie Jubb. En bit ut i banan har vi 11 Well Armed. Strax upp till 500 meters passeringen. Det är 5 Salfer för 1 Steve Fauthy. Vi har travat 500-ringen på 11,4. Nu landar 11 Well Armed som första häst i andra spår. Kvar i tredje 7 Babbling. Sedan är det tredje ytter för 3 Alfie Jubb. Fjärde ytter för 8 Energy. Invändigt som 3 9 Nevas Ivanhoe. Fjärde inner 2 John Kahoot. Avslutar det hela gör 6 Mirinda Krax. Ledande 5 Salfer har mindre än 800 meter till mål. Leder med 11 Well Armed på utsidan. Där bakom 1 Steve Fauthy, 4 Altimo. Vi nu kommer upp till 1000 meters passeringen. Där varvet har vi avvecklat på 1,12,7. Vi har dem här med ett drygt halvvarv till mål. Då är 4 Altimo på gång i spåren, liksom 10 Ypres Hornline. Vi har dem här inne i slutsvängen. 5 Salfer för 1 Steve Fauthy. Där i andra spår 11 Well Armed. Den bit ut i banan har vi 4 Altimo, liksom 10 Ypres Hornline. Då har 1 Steve Fauthy hittat luckan när i utgången av slutsvängen. 5 Salfer leder. Här kommer 1 Steve Fauthy. 5 Salfer, 1 Steve Fauthy går i närkamp, kopplar ett grepp invändigt. 5 Salfer, Granlund, Karina, 1 Steve Fauthy.